Okej, så det fanns ingenting annat här än Smoke. Kanske finns någon annan väg. Jag har väl gått så gick vi alla. Vad är det där Nej, då? vi har inte gått åt vänster här. Nej, jag känner inte igen det. Snälla. Dör! Allting är inte dödat heller. Ibland hamnar vi på andra ställen. Men är det bara guards som gör det? Jag kan typ kika ner den här sarkofagen och någon puttar ner mig. Someone or something was sealed inside once. Här är vi den. Nej, gravarna. Det här är min grav. Jag tror det. Där kommer Smoke plantera det så. Tycker jag att vi tar och äter så kanske jag får tillbaka. Jag fick ju fan upp liv. Inte mycket. Det är kanske bara blueberries. Det är den enda bra maten jag hittar som är fräsch. Vi har det där. Disgusting piece of meat. Food poisoning is very likely. Han mycket ju äta då, så han curar sig själv om man har något sånt. Jag tror inte vi har något sånt. Nix. Så långt. Här borde finnas mer salat. Jag ska bara kolla. 7 HP. Ja, det är det. Blueberries ger 5 HP. Nu går vi och slåss med Smoke. Eller jag vet inte vad vi ska göra. Man vill väl inte luta allt för Smoke var ju lite iväg. Jag hörde ett fucking... Någon slog med piano precis. Det brukar vara det när en fiende ser den. Så jag misstänker på att Smoke ledde av sig i mörkret. Men du, den här... Där är Smoke. Mr. Sion någonting. Say more. Tack. Nej, vi ska inte attackera honom. Eller få någonting vi kan luta honom kanske. Jag har inte så mycket liv, jag tror inte vi ska göra det. Det kommer vara som Dark Souls 2, att du tar fram den där och skjuter oss. That's a lot of damage. Jag är tillbaka. Ja, det borde vara tillbaka. Kommer vi luta skeletten? Vi har inte gått överallt här. Nej, det Jag bara sprang igenom det här. Just det är sant. Det kanske finns lut här. Men just ner där finns ju massa dårar. I need that shit. Nitroglycerin powder. Stand up. Okej. Det här kom vi... I don't wanna go there. Det går frukten. Så jävla många bläckfiskar där. De bara marscherade ner för korridoren. Men vilken dörr vill vi öppna nu? I prison? Jag vill gå så långt bort som möjligt. Jag tycker vi går tillbaka. Jag tycker vi går förbi Smoke ner till den prisstället igen. Ja, men det finns ju en. Om man går in ner eller fram. Jag tycker vi går uppåt. När man laggar så mycket, då måste man lära sig liksom att man måste se in i framtiden liksom. Jag var så, om jag trycker neråt nu, då kommer jag snart åka åt det hållet. Så jag måste vara beredd på att liksom svänga vid en specifik tillfälle. Har vi går ner i prison eller rakt fram? Det vet jag fan inte alltså. Jag tror på prisonet. Ja. Men det här känns som att det leder någonstans. Den där. Det här leder någonstans. Där har vi dödingen. Men han kanske vaktade någonting. Det kanske finns något coolt där. Men jag tycker vi går in här. Kan vi inte öppna med key?
And we used to clear cave-ins or other rocks and rubble. Det här är inte rocks och rubble. Tak. Jag tror vi bara visar vi har schizofren då. Det är mindre bättre. Nu mindre bra. Testa andra dörrar sen om det öppnar. Ja. Jag skulle skriva något som valde den andra säkringen snärre. Nej, jag vill inte göra det för en Hunger Smash Pass. Och då är det så här big key för järndörrar. Nu har vi bomberskräftorna. Jag vet det, jag fattar inte. Vi kommer inte förbi dem. Oh. Jag är the Weaving Lord. Vänta, upp. Vi kan gå upp. Armor. Give me a man of the midnight. Så. Jag har bort den så. Kan det där för tails, nu kommer det bli heads. Så jag spelar Den tails. det är bra. Men jag tror vi måste springa först. Gå ner hit. Whisky. Nu känner jag igen mig. Undrar om vi kan fylla upp dem där. Du kan typ fylla upp. Men på de här ölkaggarna. Ja. Oh, Crow Emblem. Då kan vi inte öppna den där. Jag vet vad vi behöver. Och det kommer jag säga, det kommer vi inte kunna skaffa. Det kommer jag göra i tömmarna. Fill the glass vial. Okej, det är det. Det är för poison. Ta bort poison. Så roligt att veta om en svamp är dålig eller inte. Det är bara att testa den. Och jag måste hundar nu. Ska vi se om jag hör någon bark. Barky bark, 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 bark. Hello stranger! Du har ju lite silver. Hello stranger! Your eyes, they're starting to have an absent gaze in them already. Who are you? A little bear told me that these dungeons are swallowed and you set of poor bastards. I saw a business opportunity, that's all. So what shall it be? Healing hoppas vi. Have 6 silver. Nej, vi har inte råd med pills. Vad om vi betalar för dem? Ja, jag har ju dock en, men nej det går inte. Jag har fear of sex. Nej, jag vet. Vi behöver pengar. Men jag vill inte sälja min kropp än. Jag är ändå, jag har inte blivit Har vi för. lutat alla saker här? Vi kanske kan få en Saga Vicaris. Det är det, jag tänkte faktiskt på det också, det, om det är det vi ska fokusera på. Men det är hela riktigt nä. Stand up. Get up, stand up. Ja, då köper vi fucking healing direkt. Lucky coin, det är bra. Det är. Search the crate for anything useful. What? Why? Då köper vi healing. Tror jag hundarna också borta. Ja, det är därför han har kommit. Ja. Get up, stand up. Köp. Det är min victory-låt det har spelats. Hello, stranger. What you buy? What you buying? Vilken tror vi är mest då? Ulla heal.
Vi har råd med en potion of life också. Man vill köpa först en full av healing. Det känns riktigt bra. Well, my time here is done. Okay. Farewell. Ja, vi kan ju bara köpa en kanske. Tur att vi köpte healing först. Den tror jag vi dricker direkt. Good point. Men vi börjar bli lite hungriga också, va? Vi har poison. Vi har poison. Han scammar oss. Drick white fire. Han scammade oss. Så nästa gång jag ser honom ska jag döda honom. Och han sprang ju. Vänta. Jag vet inte vart vi fick dem där, men det där är jättemycket healing, så drick dem där nu. Jag vill börja med att äta någonting. För vi har 164 i hunger. Var det att han gällde oss bada, eller vart fan fick vi dem ifrån? Jag vet inte, han... Vad fan var det i den här? Det var bara i den här skiten. Var den där salamen var jävligt god. Ominous odor, du vet. Okej, ja. Inna guards, inna hundar vi letar med. Ja, där var en vägg. Vi kan göra annorlunda grejer nu, för nu har vi inte gått hit i början. Vårt mål är att hitta Degar. Eller Degal, vad det hette. Legar, det är hennes men... Legar, jag sa Degal, det är för fan Jag en tror han fransk jag snubbe. tror han är lite dead, men... 5 FPS är alltså fina. Här är mindre än 5 FPS. Nej. Nej. Jag vill, nej. 5 FPS. 5 FPS. Man kanske inte ser oss, han kanske är blind. Fan. Aj, okej. Man har vi också billigt om att dricka lite om vi blir. Ja. Stinger next. Ska vi ha lite, nu ska vi dricka som fan här. 100. Det har inte vi hållit på att fungera. Det har man inte så mycket i det här spelet alltså. Okej. Nu biter jag honom. No reaction, but it is satisfying. Mind av det kanske. Tails. Jag tror det blev heads. Nej, det blev tails. Okej, vi kan lösa. Mahabre. Okej. Okej. Jag vet inte så det är. Det vet inte jag. Nej, det är en lång bit kvar. Vi kommer ju se det. Okej. Blood and flower magic wand. Kanske Shadow and investigating. We love casting spells. Den här sätter till heads. Ja, let's go. Ancient book. Kanske något. Book is very special and has a hefty weight to it. Like a siren's call. The book is calling to you. A macabre leather covering looks irresistible. Kanske vi inte vill läsa den. Nej, det kommer hitta något porrmagg säkert. The bookshelf. Mock-up book. Okej, nu kan vi nu testar vi läsa. Det här är den där ancient boken. Nej, inte. I open the passage to Mahabra. The pages start telling the stories of past ages. The bridge. Ja, okej. Nu är det musik. Feels
feels like you fell asleep almost. As you open your eyes, a new world is upon you. Det är en jävligt bra bok måste jag säga. 5 FPSen. Det är en röst i bakgrunden. Oh, new gods. New gods. You recognize the forms of new gods. The beings trying to replace the old world order. Francois is the dominating one. Looks like you with an intense look in his squinty eyes. He seems humored by your presence in this ancient landscape. A mortal to take a step into the realm of gods. You can almost feel a sense of nostalgia from this twisted smile. His twisted smile. The rest of the new gods seems less interested in you. The tormented one looks on you. Är det han som inte har skinn? He radiates deep past traumas and torment that you feel disgusted with his mere presence. There, gods. What he wants from you remains a mystery, but you feel cold sweat run down your back under his intense stare. Let us meet again. Okay. The forms fade into the rays of sunlight. Så nu är vi gudarnas rike. Det är Mount Olympus. Vänta, vad? Menace and terror from the past age. Nej, det är inte exakt likadant. The city is starting to feel more and more like an illusion. Vi får bara säga var vi kommer ifrån. Ja, jag tror att det är Kanske inte någonting else. It has to go into us. Get the fuck out of my room and play Minecraft! Kommer vi... Faint rays of piercing sun reaching inside. Det är ljud i bakgrunden, det låter som någon håller på med typ bestick och grejer. Den vita kan du klicka på. Oh. Det är glowing white, det brukar vara lucky coin. Kommer vara till en... Kommer det vara en enemy encounter någon gång här? Jag vet inte om nu när vi är i drömmen. Ja. Your presence here is starting to fade, så nu kommer vi börja försvinna kanske. Det är jävligt distorted musik ska du veta. Det här är typ det du skulle höra i FNAF minigame i de gamla spelen. Den gick väl sen så vi skulle inte tänka vara här. Vi kunde så... Ja, explosive vibe, varför inte? Det är bra. Där vi kan använda. You start hearing and smelling things from the real world. Okej. Jag säger det är en jävligt bra bok alltså. Week from Hunger. Jag börjar höra bestick och sånt nu igen. Nu kommer jag tillbaka. Now loading. Jag hoppas vi på spöker vi på. Ja, jag tänkte väl det. Pastor's Mahal turn to dust as you return to this world. Ja. Okej. Ja, The Ancient Book känns som den kommer döda mig. Den andra kan vi läsa. A book about the teachings of a great wizard of Eastern sanctuaries. Okay, jag vill läsa den. In this book, I reminisce on my time in the Eastern sanctuaries with my late master, Nasra the Great. The meat writing is crazy. You see, I was given honor of being an apprentice to the great wizard. My time with him was brief, and I only managed to scratch the surface of an immense knowledge he possessed. In this book, I will list out the secrets and spells he spoke of, on how to acquire the knowledge behind these blood magics and flower magics. You have to seek the information elsewhere. These will be his words. I know of the first secrets of Grogoroth. If I see hanging from a tree a dead man's corpse, I wish upon his soul and bind it back the umbilical cord, and that
And then that corpse will walk and speak again with me. Umbilical cord, det här Bloodborne. Du får så här typ godisesket. Damn! I know the first secret of Sylvian. If I sprinkle my seed inside the womb of a freshly deceased, the life that is left lingering in the cord will sprout a son in my name. Nej, den här trollkarlen är en nekrofil. Anyways. Vi kan få han kanske som en companion. Men jag vill inte se när han har sex med lik. Han har inte så mycket han kan göra med det. Jaha. Okej, Han har inte så många kroppsdelar kvar. Okej, men det är Secret of Sylvian kan gå åt helvete. The second secret of Gorgoroth, in the minuscule world I have always felt curiosity for, becomes understandable to me. I am finally able to converse with the insects around me and have them reveal their deepest secrets. Gorgoroth är ju god of destruction och Sylvian är god of typ fertility. Ja, fy fan. I know the second secret of Sylvian. I no longer have the fear for separation from my loved ones, for we can forever join in a marriage of flesh, an act of love that creates a beautiful unison for two souls. Beautiful. Det känns som något... Combina två kroppar. Det är straight från Castlevania-serien. Alltså det här börjar kännas lite mer som Bloodborne. Vilket är både en bra grej men också en inte så bra grej. Now the third secret of Gorgoroth. For all the wrong that they have done to me, I can merely point my finger and leash out the violence at them in their desperate cry of remorse. Jaha. Vadå, vad dödade någon? As human beings are simple creatures guided by their feelings and lust, I can only control their affection in the most primal of ways. Mannen, du kan göra mer saker än sex. My man. It's not that simple. Nej, det är också måste jag. Vad sa du? Kolla på skills. Nej. Okej. Så vi fick bara veta massa information. Jag vill inte veta det där. Jag vill se om vi kunde få något coolt. Ja, om vi hade fått det hade jag hittat något emot det. Typ Black Orb. Jaha. Den kan man få. Okej, det hade varit bra om den på den typen av one-tappen med nästan. Det enda dåliga spels kostar mind. Det makes sense. Nej, var det något annat som gjorde det? Jag kommer inte ihåg vilket. Du tappar typ sant till att använda spells. Search create for anything useful. Tinderboxes. Jävlar. Vänta, fick vi 4 tändstickor eller fick vi 5 tändstickor eller fick vi 5 tändsticksaskar? Fick vi 5 tändsticksaskar. Nu ska vi cracka upp fucking eld här. Men det är inte en enda tändstick i, det är bara långt. FPSen droppar igen. Men här är det, kan vi inte spränga det här? Jag vet inte hur många explosiva vi har. Vi har ju en. Jag vet ett ställe vi ska spränga på. Okej. Vi ha en. Vi kan spara dem. För det kan få ett bra vapen. Det här känns som de kommer vara. Jag är jätterädd. Det är såhär, redan man vet inte vad det kommer att lägga. Man ser inte, det är så mörkt. Ja, men vi lägger ut så jävla mycket också. Det är det, man ser en frame av dem. Are you trying to have sex with me?